Det var en gång en katt så rar. Jag heter John och när jag blir stor karl ska jag gå upp för en landgång och vinka göss. För då tänker jag gå till sjöss. Och här i hamnen där skepp kommer och far. Vår kapten valde order, vi skulle slå en drill, så vi prickade lås som chefen i. Men än är jag för liten, säger både mor och far. Jag jobbar som biträde i en seglarbod. Och det är sant vad ni än tror. Min chef, han har varit med om allt. Från Sargassohavets stiltje till Medelhavets salt. Han kan berätta historier från länge sedan. I Havanna har han till och med suttit i fängelse. För han har plundrat fartyg. Sjörövar-Jenny är hans vän. Runt Karibiska havet går historierna än. Nu har han gått i land. Men vilka minnen han har. Det vill jag också ha när jag går i land en vacker dag. Kom så går vi in och hör honom berätta. God morgon kapten, risen är god, skankaret lättas. Hör på din småsill. Du och din morsa skulle ha blivit skraja när jag och sjörövar-Jenny gick i full storm över Biscaya. Att höra om sånt, det är något jag gillar. Tänk att det finns så salta killar. Vi gjorde 18 knop med bara 2 segel satta. Att vi klarade oss från döden var det ingen som fattade. Men när havet spolat färdigt över däck märkte vi att 5 av oss var väck. När stormen bedarrat och vi reparerade som bäst kom en stadig passadvind upp från sydväst. Vi satte kurs rakt ut på den blåa Atlanten och bordade ett skepp fullt med guld och diamanter. Ja, så gick det till på den västra hemisfären. Men nu är det dags att öppna affären. Aj, kapten, första vakten går ut. Dag och min stora tryck. Allt är bara lögn. Jag har aldrig satt min fot på en båt. Till och med dialekten har jag hittat på. Sjörövar-Jenny har jag aldrig sett. Det är bara bluff, rätt och slätt. Jag hatar vatten. På sjön skulle jag inte duga. Men ändå, jag kan inte låta bli att ljuga. Jo, ursäkta chefen, men lever sjörövar-Jenny än? Ja, för tusan. Jag fick brev för en vecka sedan och hon låg för ankar i Port of Spain. Kanske skulle hälsa på. Måtte jag vara här då? Det är du säkert, lille vän. Herregud, nu har jag ljugit igen. Om jag ändå hade makt att bryta. Men det är ju så härligt att skryta. Som kunderna var få och dagen var lång satt kapten Karlsson och berättade för katten John om äventyr i väst, öst, syd och nord. Det var ju bara det att han ljög vartenda ord. Ja, så gick det till på den östra hemisfären. Men nu tror jag det är dags att stänga affären. Oj, en kund. Den första idag. Det är bäst jag går ut och frågar vad den vill ha. Era kälhalade tångräker, höststormen är här och sjökorn bräker. Så ta hit ert bästa regnställ. Här är en penny. Resten skriver du upp på sjörövar-Jenny. Sjörövar-Jenny. Vilken ära minsann. Du känner ju min chef. Kapten Karlsson heter han. Kapten Karlsson? Kanske. Vad är det för en fjant? Jag ska hämta honom. Hoho, chefen, här är en bekant.
Besynnerligt. Han har ju suttit här hela kvällen. Nå, din småspigg. Var har du regnställen? De har vi där uppe. Det är prima klass. De där? Det ser jag härifrån att de är kass. De kanske duger till en söndagspromenad. Men när man trålar sill, då är det andra tag. Hjälp! Vad var det? Jag var så rädd så jag nästan dog. Äsch! Det var väl bara en sill som slog. Nej, nu får jag gå. Klockan slår snart 8 glas. Ja, då går jag också. Chefen kommer nog inte tillbaks. Men snälla Sjörövar Jenny, kan du inte komma igen? Jo då, förrän du anar, lille vän. Men nu jädrar! Nu ringer jag till polisen. Sakta i backarna. Jag har bevisen. För att du är en bluff. Jag har aldrig sett dig på någon båt. Vi får nog göra upp det godo, vi två. Om du håller tyst och försvinner härifrån ska inte jag låta dig ringa i polisens telefon. Okej, din pratkvarn. Jag gör som du vill. Men då vill jag gärna ha en 10 där till. Och skulle vi av händelse råkas någonstans så låtsas vi att vi känner varandra. Skulle jag känna dig? En sån rutten sill. Nej, då vill jag allt ha en 10 till. God morgon, chefen. Gissa vem som kom på besök igår kväll. Men chefen hade liksom gått upp i rök. Ja, jag var tvungen att gå. Det verkte mitt onda knä. Det är en skada jag fick i Australien år 93. Men vem var här? Är det någon jag känner? Håll i sig nu, chefen. Det var Sjörövar Jenny. Vi alla långhalsade rånockar. Sjörövar-Jenny, min kära vän. Måtte hon i alla sina dagar komma igen. Hon var mig en gång för länge sedan väldigt kär. Hallå alla akterseglade landkrabbor! Sjörövar-Jenny är här! Kom nu, chefen. Det här vill jag inte missa. Jag måste nog gå ut och kissa. Var är den käre kapten Karlsson, min gamle kumpan? Jenny, min älskare, du stiliga dam. Den modigaste kvinnan på de 7 haven. Karlsson, ditt förnamn. Hjälp mig på traven. Karo heter jag. Tänk, du har inte ändrat dig ett dugg. Kära Karo, tänderna är borta. Jag har haft skörbjugg. Ja, åren far hårt fram. Hör du katt, hämta några öl. Nu när Sjörövar-Jenny är på rätt köl. Du skulle ju försvinna härifrån. Vad är det du vill? Jag bara tänkte jag kunde vara värd en 10 till. Och varför inte en 10 om dagen? Så länge jag nu stannar i stan. Om jag slinker in vid 10-tiden så ska vi nog få till historier som heter duga.
Jag kan ju servera fakta. Och du kan ju ljuga. Vad sägs om mitt förslag? Ska vi pröva det? Ja, varför inte? Det är ju så härligt att dra en rövare. Men om det är så mycket som knistrar ett ord så ska jag se till att du hamnar i galgen. Och kommer du ihåg Kapten Kidd, den rackarns kanaljen? Han kunde låtsas vara i nöd som spanjor i eldlågor. Men när hjälpen kom helt nära, då hissade han Jolly Roger. Och kommer du ihåg när vi gick runt hornet och allt höll på att gå åt peppan? Snöstormen piska och det blev myteri. Och 3 man blev skjutna av skepparen. Ja visst ja, för tusan! Och du fick stryk av Jack London. Ja, det var väl jag som kladde honom. Ja, just det ja. Herregud vad det är hårt på 56 breddgraden. Och så gick den dagen. Och då frågade mig när de hörde ropen skalla: vilka ska vi dräpa? Och då svarade jag: alla! Men se Jenny, hur du kan. Hämta några öl så Jenny får släcka sin törst. Tack, men jag tar gärna min 10 först. Jag tänkte vi skulle dra en historia om Kapten Kidd och spanska ambassadören. När Kapten Kidd, ambassadören, stod och spejade i fören. Och sen kom seglarhim smygande från akten. Kapten Sen kom... Kidd, ja! Det var en kar med riktiga takter. Hans kyssar brände som eld i Karibiens heta natt. I månljuset grävde vi ner hans skatt. Om några månader skulle vi återvända och hämta den. Herregud, vem vet vad som hände sen? Tänk så fantastiskt att vara kär i en sån man. I ett sjöslag utanför Tobago förlorade vi varann. Hur ser han ut? Är han ståtlig och fager? Nej, lille vän. Han är liten och mager. Men jag älskar honom ändå. Vad är det som står på? Era tungsvansade skeppsråttor! Hiva stolen och ta hit ett bästa oljeställ med ordentlig vidd och skriv sen upp det på Kapten Kidd. Kapten Kidd, vilken ära! En levande legend. Tacka tusan för det, jag är inte död än. Liten och mager. Jo, jag tackar. Han är ju stor som ett hus. Kan jag få tillbaks min 10 nu? Här är ju Sjörövar-Jenny, din gamla tjej. Kommer du inte ihåg mig? Aldrig i livet. Vad skulle jag ha sett dig, din gamla hagga? Har man livlig fantasi kan man ju alltid gagga. Håll truten och skicka ut katten, din knöl. Hör du katt, spring ut och hämta några öl. Här! Och här! Och här! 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 Det här är en bluff. En usel komedi. Ni ljuger som skeppslöss. Det vill ni jag ska spela med i. Kör i vind. Vad är det ni vill ha gjort? Nu kommer katten, kyss mig fort. Åh, Kiddgubben, det är som en dröm. Jag måste ordna så de får komma ut på sjön. Se här, jag bjuder. Tänk att vi är här alla 3. Det skålar vi på. Skål! Ja. Tack snälla morbror Figge. Hela eftermiddagen får vi låna morbror Figges båt. Oj. Jag har det.
Nej, du vet, jag väntar samtal från en skåning, ser du. Jag skulle få låna hans våning, ser du. Han skulle ringa strax efter 3, så jag kan nog inte hänga med. Dessutom har jag ju ingen telefon. Nej, vad säger jag nu då? Är det ingen på tråden? Hallå? Det är väl aldrig så att Kapten Kid är nervös? Jag? Inte ens när stormen är lös. Ja, men idag är det ju nästan lugnt. Brisen är helt svag. Ja, det är det jag menar. Jag gillar bara tuffa tag. Men jag hänger väl med då, på eran gamla skuta. Oj, hur ska detta sluta? Ni har aldrig varit på sjön. Ni vet ingenting om tackel och tåg. Och alla dessa historier, allt var bara båg. Ni har blåljugit för att verka intressanta. Såna ynkliga sjörövarfjantar. Jag behöver tåla sånt där. Jag är i alla fall kapten. Kanske inte i flottan, men väl i armén. Där var jag tapper i mången god stund. Det tror jag inte på en sekund. Vad ska vi göra? Där kommer han ju sprida på stan. Det är ditt fel. Varför skulle du komma just den här dagen? Vi måste hitta på något. Sluta upp och klanka. Nu vet jag. Vi låter honom gå på plankan. Gå på plankan? Men är det nödvändigt att ta till strid? Men herregud, vi har ju ljugit hela vårt liv. Om sanningen kommer fram är det slut förstås. Men begriper du inte? Det gäller honom eller oss. Knyt fast ordentligt nu. Fånga in katten nu. Kom här nu, katt. Småspigg. Hur kunde det bli så här? Vad är han nu då? Kiss. Vad är han nu då? Aj! Det här var minst inte så lätt som man skulle kunna tro. Hjälp mig här nu då. Stå inte bara där och glo. Kom an era lögnhalsar. Jag ska nog hålla akträck. Om jag så ska hålla på i flera timmar i sträck. Fy sjutton man fäktar, vad är det här? Aj! Det gjorde ju ont det där. Jag trodde jag var feg, för ni var såna modiga rackare. Men det är ju jag som är modig. Och ni, ynkliga stackare. Flytta på er era åsnor. Jag ska ge honom allt vad han tål och sen ska jag... Va? Nu är det ni som retirerar ut på plankan. Det kanske kan få er på andra tankar. Titta vilka stora fiskar. Nu blir vi nog skraja. Fiskar? Ser du inte att det är hajar? Gjorde du inte ordentliga knutar? Hur tror du detta ska sluta? Snälla rara, låt oss komma ombord. Vi lovar att bättra oss. Sanna mina ord.
Ni har ljugit och skrutit. Nu får det vara slut med det. Ja, vi har varit lögnhalsar alla tre. Inga fler bluffar om vilka ni egentligen är. Jag är Karo Karlsson. Jag är Sivrev. Och jag är Nisse Björn ifrån Flö. Inga mer rövarhistorier om livet ombord. Aldrig mer ett osant ord. Katten som av historien repat mod gick till sjöss och lämnade Karo i hans seglarbod. Med kapten Kid och Sjörövar-Jenny eller Nisse och Siv som nu undrade vad de skulle göra med sina liv. Jag var styrman på Kuttisark när jag var ung. Vi bordade ett skepp som tillhörde Spaniens kung. Jag kommer ihåg de stora kanonernas knall. Herregud, nu står vi här och ljuger i alla fall. Men lite kan man väl få ljuga när det bara är vi tre. Om ingen hör på är det ju ingen som vet. Vad är det där för en tok? Ta hit ert vackraste oljeställ och skriv upp det på Kapten Krok. Kapten Krok! Oj!